Husqvarna. Hej och välkomna till ett nytt avsnitt på Husqvarna Motorcycle Scandinavias YouTube-kanal. Ja, jag heter Magnus Thor och idag är vi på Erisberg Rodeo i Österrike. Och jag är här med min Husqvarna TE300i. Erisberg Rodeo är en extrem enduro-tävling där man kvalar först i två dagar. Man har två chanser på sig att sätta snabbaste tid på en bana upp på berget. Då. Och sen tredje dagen så kör man huvudfinalen. Då. Så då är det riktig extrem enduro, man säger. Igår körde jag första prologdagen då. Så det hade regnat mycket två dagar innan liksom, så att det stod mycket vattenpölar och så. Men jag hade en hyfsad startposition så det mesta var bortkört när jag kom. Så igår var jag egentligen ideell dag och sätta en bra tid, men jag körde lite för sakta. Så jag kvalade till början på andra led, så det är ändå en hyfsad position som jag... Körde jag inte bättre andra dagen så då är jag nöjd med den. Stora delar av banan på huvudracet är ju single track, så att starten är ju väldigt, väldigt viktig där. Som några år innan så har jag fått stått i kö i upp till en timme, så då tappar man ju väldigt värdefull tid och som man behöver för att komma i mål på racet, för det är ju väldigt tufft och det tar lång tid alltså. Jag har kört två gånger tidigare. Första gången 2017 och då kom jag igenom Carl Steiner, så det var ett rätt så bra år. Men då stod jag i kö en timme, så jag tappade alldeles för mycket tid för att kunna komma i mål. Och sen andra året var året efter då, 2018, och då fick jag en sten rätt på knät i en stor uppförsbacke där, så jag fick bryta den dagen. Det gick inte att köra mot Rukumera. Målsättningen för det här året, det är ju egentligen att ta sig runt. Men att ta man sig runt så är man ju typ topp 20 i världen, och då från 2500 förare så är det är rätt så fränt. Men tar jag mig runt så då är jag väldigt, väldigt glad, men det är väl egentligen att ta sig längre än vad jag gjort förut. Så genom Carl Steiner och gärna upp för Green Hell. Green Hell är ju en väldigt känd plats, för det var där fyra förare hjälptes åt för att ta sig upp, för det var så svårt liksom. Så då, de fyra bästa hjälpte varandra upp och sen vann allihopa då liksom. De sa det att alla får vinsten. Ja, då har vi kört prolog dag två. Det var mycket mer sönderkört idag. Men min körning gick bättre. Jag satt och övade in banan lite igår kväll och i morse här. Så körningen var bättre, men banan var så pass trasig att jag tror inte att jag kunde bättra någon tid tyvärr. Men vi får se. Om det inte är massa som har kommit emellan så ligger jag fortfarande bra till i andra startled. Så det är en hyfsad position. Det tror jag ska gå och komma i mål på. Vi har kört Red Bull Hair Scramble. Och det gick både bra och dåligt kan man säga. Jag tyckte körningen för mig personligen, jag fick en rätt så bra start i början till att börja med då.
Så jag låg med bra i andra leder och tog folk hela tiden, så det rullade på liksom. Men sen till slut så fick jag, vad vi tror är att soppan koka, och jag fick ånglås i den här konnektorn där. Så cykeln ville inte gå på varv. Så jag fick hålla på och skruva med det, och jag tappade säkert en halvtimme på bara det problemet. Och sen var det så många som passerade som jag körde mycket bättre än. Så jag tappade tid på att få köra om dem senare i racet. Liksom. Man stod på kö. Och för mig personligen, jag körde så bra nu, tyckte jag att jag kom upp överallt bra. Så det var bara irriterande att stå i kö och vänta på att de andra skulle typ hjälpa varandra, och jag fick hjälpa dem. Och så det är negativt att det var problem, men det är positivt att körningen och cykeln i övrigt går jättebra. Fjädring och allting, jag är supernöjd. Det känns som att jag hittar rätt med de bitarna. Så jag tror nästa år då ska det gå. Alltså. Tappar jag inte en timme då är man i alla fall igenom Carl Steiner skulle jag tro. Och sen får man se om man klarar mer. Jag har ju aldrig varit förbi där. Men, så det, jag kom till checkpoint 19. Så nästa var Carl Steiner. Så jag var precis på vägen ner där. Och så pratade jag med några engelsmän som sa att det var 3 minuter kvar, eller 4-6 minuter kvar. Och det var alldeles för långt för att hinna. De trodde det skulle ta en kvart, 20 minuter. Så jag fick tyvärr svänga av där. Det var inte så mycket alternativ. Jag var så ner där och bara ha sönder cykel i onödan när det är 4 minuter kvar. Det är inte så värt. Jag har garanterat tappa en timme om inte mer. Vi har ju stått i kö liksom. Checkpoint 18 var ett spår upp för lösa stenar bara. Och där stod jag i kö en halvtimme, 40 minuter. Och det, för mig så gick det bra där. Det var på slutet jag fick hjälpa en kille upp. Och sen trillade ner en stor sten. Liksom som halva cykeln. Så, som kylade fast min sving då. Så vi fick, ja, han hjälpte mig som tur var då. Som tack för att jag hjälpte han. Det är kul med, det, med sporten på det viset. Alla hjälps ju åt. Det var som vi hjälpte jag och Fredrik Arveby hjälpte Poltares med hans Teneré 700 upp för banans svåraste backe. Tyvärr så hjälpte inte han oss tillbaka. Han drog ju bara. Så jag och Fredrik fick ju kämpa själva. Så, men det kommer vi ihåg. Tack så mycket för att ni har följt mig på Red Bull Eresberg Rodeo. Så hoppas att vi syns nästa år. Ja, glöm inte att gå in och gilla, kommentera och prenumerera på Husqvarna Motorcycle Scandinavias YouTube-kanal. Husqvarna Motorcycles.